My boy gay. Mas ka dueta, Edwin. He's hungry. You're hungry, Edwin. Oh, hi. Who's? And then Kai Kai also eating. Sorry, has to them. Puro na san tayo. Magawa na tayo ng Castle Edwin. Asan na si Jan? Kung pala gustong-gusto niya yung ano eh. Tubig eh. Sabi ko sa'yo, kaya kumuha ko tubig. Wow, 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 wow. Det är synd om de där barnverkarna, deras pöken, de får ingen nå. Vad sa du? Jag sa det är synd om de där barnverksbarnen, de får ha gå och tiga. Ja, jag har faktiskt upplevt en eller två gånger att det har varit, sen har varit jättevarmt och det kommer för. The beach is gone. It's all dimma. Och sen kommer det. Sen försvinner det igen. Men det är bra, för det är faktiskt jag. Tack. Ja, ända trevligt att åka. Ursäkta, då hade jag följt med en sväng. Sitta, sitta, ska ut och åka ikväll, då hade jag följt med en sväng. Nej då, tågnörd där. Det är så riktigt tåg, det är svårt att se om jag har mig. Nej! Ja, du kan åka med någon gång. Vi så ser vi järnvägen, jag vill inte se det. Ja, titta. Det är den där. Ja, det brukar vara det. Denna är, detta är Evan. Ja. Och då vet jag att den bakar med kärlek för Evan. För han gjorde ett hjärta. Enligt han sa jag vill ha ett hjärta till Geraldine. Kolla här. Jag vet, han är ju omtänksam. Oj, oj, oj. Ja, det var lite dåligt, va? Ja. Det var lite dåligt. Va? Vad är det, bajs? Nej, det är kronaskrona. Bajs. Så där stod den pizzan nu. Det är de två där borta. Så ska jag ta en sked? Vänta, vänta, vänta. Vänta, vänta. Den, den. Så. Ja. Då tar vi skickar. Ja, men nej, vi ska ta till en. Så. Ah, det är hårt. Ska jag skära lite? Ja, så ja. Ja, åt mig. Ja, jag ska skära lite. Ja, fast inte bit. Så jag ska titta. Jag ska skära lite. Där, då, där kom. Nakakagulo si pizza. Jag vill ta lite kola. Han är tuffan lite. Var det inte mer kola? Ja, jag äger kola. Ja, men äter jag med kanske? Så ska vi skära av den också till honom.